Carola Häggkvist går ut med problemet, mår inte bra. Carola Häggkvist öppnar upp om den tråkiga situationen. Carola Häggkvist har varit artist i stort sett hela sitt liv. Blott 16 år gammal stod hon på scen och framförde Främling, ett framträdande som rev ned applåder och fick publiken att uttrycka gutturala läten. Idag har hon varit artist i 40 år. Hon vet vad som krävs för att ro en show i hamn, hur det är att befinna sig ute på vägarna och stålsätta sig inför uppträdanden på diverse arenor i landet. Privat lever hon ett lyckligt liv tillsammans med dottern Zoe Häggkvist. På sociala medier brukar hon dela med sig av vardagen och hur härligt det kan vara att leva livet. Carola om problemet. Men så kan det också vara jobbigt. Allt kan inte vara en dans på rosor och även när det uppstår tråkigheter är Carola mån om att dela med sig av sitt liv till sina följare. Som nu, när artisten i dagarna genomgick en ögonoperation efter att ha förlorat delar av sin syn. I ett inlägg på Instagram berättar hon om problemet och hur skönt det ska bli att få det åtgärdat. Då var det dags för en viktig och effektiv ögonoperation idag då, efter lunch, när vi ändå har en lucka i turnélivet, innan konserten på Gröna Lund, nästa torsdag och så Kristianstad, Sarpsborg och Lillehammer, skriver Carola. Så yr i bollen. Carola må ha en lucka för att kunna genomföra operationen, men schemat är fortsatt hektiskt och inom kort kommer hon åter stå på scen och sjunga sina odödliga klassiker. Jag hoppas och tror att allt ska gå bra. Har varit fullt upp kan man minst sagt säga sedan Malmö i måndags då man vill bli klar med allt innan operationen. Med blackoutprovningar för ett stort tv-program, gjutning av nya monitorer i öronen, in-ears, tandläkaren MM, skriver hon fortsätter. Var så, yr i bollen igår att jag la mig ned i gräset en liten stund och andades medan jag väntade på taxin hemåt. Det var ljuvligt. Har fått massor gjort nu. Måste dock skaffa mig en bil nu när turnén snart är över.